Nästa. För en linjär funktion y är lika med kx plus m vet vi att linjen går genom punkten 2, 3 och att k är mellan 2 och 3. Kan linjen gå genom punkten 5 och 13? Motivera. Kan vi väl rita det så att vi ser det. Så har vi 2, 3. Punkten där. 2, 3 där. Om vi tänker på k som är 2, det betyder att den går så. Den går så. Okej? Okay? Så den där är min punkt. Om det är 3, så är ännu högre. 1, 3 där. Och det räcker med 2. Okej, okay. Så tar jag linjen här. Och den andra. Så. Om jag skulle kunna flytta lite närmare här. Så att vi ser om var ligger 5 och 13. Den ligger någonstans här. 5 och 13. Var ligger den? 5 och 13. Den ligger där. Den där punkten. Så ser vi att det är utanför de här två linjen som vi har ritat. Det betyder att det går inte. Det måste vara högre än 3. Det ska vara den här linjen som jag pekar nu. Är ju linjen G. Och det här är ju K som är 3. K-värde som är 3. Det betyder utanför den. Kommer det se ut så här. Som ni ser. Kommer det se ut så där. Och K-värde på den. Ni får räkna om ni vill. Men K-värde på den blir mer än 3. Kanske vi kan räkna. Jo, vi kan göra det. K är lika med förändring i y. Så har vi 13 minus 3. Dividerat med 5 minus 2. Så har vi 10. Dividerat med 3. Det är ju större än 3. Det ska vara mindre eller lika med 3. Det är också en motivation. Och ett annat motivation. Eller en annan motivation är att den ligger utanför de här två linjerna som vi har ritat.